Vi vill att människor ska nå sin fulla potential, bli produktivare, effektivare, lyckligare, friskare. Därför skapade vi Levado, det mest mångsidiga höj- och sänkbara skrivbordet, som gör det till den bästa investeringen för arbetsplatsen. Med Levados vikbara ben monteras det på ett ögonblick. Inga verktyg behövs. Det ger inte bara gladare anställda, det reducerar även installationskostnader. Levados bordsskiva monteras snabbt och enkelt med klämmor. Skrivbordets storlek och färg kan anpassas för att passa alla och din kontorsdesign. Den fjäderlätta kontrollpanelen gör det enkelt att anpassa till den perfekta höjden. Med fyra höjdminnen blir det ännu enklare att använda och ger en smidig hantering som passar alla. Gör det enkelt att stå upp och jobba med en knapptryckning och var ditt bästa jag med Levado. Gjord med den kvalitet som du kan förvänta dig av ett familjeföretag i fyra generationer.